What? Just prepare. That. You might be of use to me yet. I'll try and keep us under the radar. No one is coming to save you. No one ever was. Want to explore over there? Oh, and an accelerant, right? Nice. New kill leader. One, watch out. Little brother. I want to make sure this area is ultimate accelerant here. I need it. Let's go this way. Yes. Jag flyger in i vår basen här. Men på taket där på över oss. Let's explore this way. Listen up, I'm getting shot at. Just a scrape. One zip. Nej, fuck. Var är jag? På taket eller på muren? Ja, men jag är inte ens här inne. Där ute, jag är här inne. Ja, men de är... De skjuter ner på oss här uppifrån. There's a relocate here. Ja, men jag går inte ens där... Den är olootad i alla fall, men jag behöver ingen mer loot. Kolla kartan. Okej, de är långt bort. Jag kan ta den. Backing out of my drone. I'm good to go. Ja, någon är ju själv där borta vid market. Det kan vara två squads här, eller så är det en squad med tre. New kill leader, go and watch out. Det kan hända att det tar sig härifrån. Kan hända att Charge Tower är redo nu igen också. Ja, just det. Är det en drone där inne? Ja, vi är kittade nu. Care package coming in. De fighter. I've got eyes on one of them over there. Vi kan använda den map room igen faktiskt. Here. Backing out of my drone. I'm good to go. Let's go this way. Ja, och några nord som fightar. Ja, så en skåda. Vi får vara med på dem som kommer här också. Ja. Snipa dem typ. Vi borde ju kunna se dem om vi kollar i kanten här ute. Switching to drone view. Watch my back. Är det du som jag ser där? Ja. Där, jag ser dem. Enemy over target over there. Där. Ja. Tre stycken. En låba, en octane. Och en wraith. Ja. De skjuter på dig. We're all inside the ring. Good. I hit them. Care package coming. Got it. Recharging my shield. Reloading. Got it. Analog. Okay. Watch my back.
Båda här nu. Vi ser dem. Jag går tillbaka eller? Round 4. Beginning ring countdown. I'm back. Jag kommer vara ful och så kommer jag använda kartan igen. Got one of them. Far. Börjar du kolla på kartan snart? Mm. Okay. Han med henne till vänster. Might be something good this way. Patching into my eye in the sky. I'll let you know what I see. Enemy spotted over there. Hostile over there. Okej, de blir rejält attackerade. För de har skett på dem där nere. Oj, nu är det alla är där nu. Nu är det tre skott där. Jag sköt min drone också. Det är några inne i kompanen här. Eller? Gående. Jo. På muren. Uppe på muren där. Tre stycken. New kill leader. As I'm getting shot at. Got it. Patching myself up a bit. De har shark rifles. Adding an extra pair of eyes. Backing out of my drone. I'm good to go. De kommer upp till mig. This is the last attention. Signaling my drone back. Has been eliminated. Jag ser dem här. Kom ner hit. Åh, du hoppat ner. Jag är död. Jag trodde du var kvar där uppe. Nej, jag hoppade ner. Jag dog nästan. Fuck, jag skulle sagt det. Ring's not that far. Thirty seconds. Nice try. Oh, jag hade ingen awareness när jag var där uppe, fan alltså. Ja, de var alla tre, jag vågade inte vara där uppe för länge alltså. Nej, men jag fick väldigt bra damage på alla tre. Ja. Ingen hade shield kvar, tror jag. Ingen aning. Jo, de hade ju också.
Nej, men alltså jag fick skott på alla tre. Ja,